Men brorsan hade en... Albert. Ja, Albert. Han hade en gammal bil. Han. Mm. Och det var inte många som hade bil på den tiden. Vet du. Så hon var nästan... Hon var nog en som var den första där bland... Och var för skolan där och där. Ja. Men det fanns tillräckligt med bilar så att Kingen... Det var en vit spetslappshund, det som den Lövgren hade. Han sprang och skällde efter alla bilarna. Ja. Som, de bilarna som... Men för, ja. hur gammal var du då? Så? Ja, vad var man då? 9-10 år kanske. Ja. Så, var 40-45 någonting menar du? Alltså typ ja, 45, ja. 40-talet någonting. Ja. Det fanns pass mycket bilar. Jag tror det var att det var mest efter andra världskriget som det blev mycket bilar. Mm. Nej, men det kom ju en del i alla fall liksom. Men som strömmingsförsäljaren, han hade ju en sån där kärra han som han kom och körde som ja. Strömming på då liksom. Det var ju inte någon bil eller någonting. Mm. Nej, det var inte många som hade bilar då. Ja, Albert hade ju, brorsan han hade ju han. Och det var ju storartat, vet du, att han hade en bil. Mm. Och den fick inte jag åka med inte. Mm. Och jag har kort på den bilen och den sitter bakom, tror jag. Jag kommer inte ihåg riktigt. Men jag satt den i alla fall. Mm. Vart hade han köpt bilen då? Vart hade han köpt bilen någonstans? Alltså det vet jag inte. Det har jag nog hört, men inte kom. För det var någon som hade som körde eller jag hade bil alltså, som så. Ja, Mejans pappa, han var ju taxichaufför. Ja, men det var senare där var som jag måste prata om. Det var tidigare. Ja. Som Albert köpte alltså. Mm. Vad synd att man inte har skrivit där. Att man inte... Du ser, här är ett tak på en sån där gammal bil. Ja, just det. Just det. Kanske det är så att den här har inte åkt med. Jag måste titta i ögonen. Nej, du har nog inte åkt med den inte. Nej. Det där var en bil som Albert... Hade det var storartat att han hade kunnat köpa en bil. Mm. Ja.